Hej allihopa! Idag ska vi göra en maträtt som heter fol. Och fol är bondbönor och är kanske den mest populära rätten i hela Mellanöstern. Om det är något land där det är extra populärt så är det i Egypten. Fol äter man till frukost, lunch och middag i princip. Men framförallt kanske till frukost. Vissa arbetsplatser har folförbud för att man vill inte servera det här till lunch. För risken är att man blir så mätt så att man måste gå hem och lägga sig efter att man har ätit. Folbönorna jag har köpt idag är på konserv. Jag har sparat spadet för det är mycket smak i det. Och så kasta inte bort det utan ha det i grytan. Och sen kommer vi servera det här med stekt ägg. Jag börjar dock med att hacka lite lök. Nu har vi hackat löken lite grovt. Ska vi hacka lite vitlök. Sen ska det här i kastrullen. Och bara fräsa lite. Och sen ska vi på med lite vatten och folbönor. Sen får man inte glömma att fol också är väldigt populär i den svenska popkulturen. Där bland annat Roxettes låt Hello You Fool, I Love You blev väldigt populär. Nu är det faktiskt inte så mycket kvar. Det enda vi ska göra nu är att låta det koka upp. Sen ska vi göra en sås med tahini som är sesampasta och liknar jordnötssmör. Vi ska blanda det med lite vatten och citron. Sen ska vi bara hacka upp lite tomater och avslutningsvis så kommer vi steka lite ägg till det här. Men vi är snart klara. Nu hackar vi lite grönsaker som vi ska ha till rätten sen när den är klar, som vi ska toppa med. Det är lite persilja, lite tomat, lite färsk lök och så lite citron och pickles. Då är maten faktiskt klar. Det enda vi ska göra nu är att steka ägg. Och jag steker alltid ägg i rikligt med olivolja på ganska hög värme. Men jag vill ha en rinnig ägggula. Det tycker jag blir godast. Då är maten klar. En folgryta med tahini, citron och persilja och lite rålök och tomat. Det är väldigt gott. Ni toppar med det ni tycker om. Och receptet hittar ni på köket.se. Ha en bra dag nu. Hej!